Det är frikänt helt enkelt, det är det Evert Taube tycker är häftigt. Att pennan är mäktigans värld. Det rasslar, det gnisslar, när råtta flyr ut, när brösten inträder i cellen. Där sitter poeten vi om som förut, det är klockan nio på kvällen. Och fångvakten kommer med knäktar och folk, men prästen han talar som kyrkans tolk. Du klättrar in i vår kyrka och stad, du dömdes till döden i galgen. Men högsta domstolen har nu gjort sitt val och säger, släpp ut den kanaljen. Så har mina böner hjälpt denna gång. Nej, för präst sa vi om, jag blir fri på min sång. Ditt timglas är utrunnet, gör nu din plikt. Så svarade du när jag bad dig om papper och bläck för att skriva en dikt. Men fångvaktan sker, han gav mig. Han skaffade skriv, han sa skriv dig fri. I högsta instansen behövs poesi. Så jag diktade, skrev, och min dikten ska stå så länge som kyrkan, det tror jag. Den helige eld som brann inom mig då har Gud tänt i människan, tror jag. Man reste min galge min julnatten lång, satt jag bakom gallret och skrev på min sång. Det är Vinterballad när du hör den som bäst, då har du en dödsstöld predika. För domare hoppar för dig, kära präst, och särskilt för den rika. Med sinnen är det ni som regerar vår jord. Att döda en människa är alltid ett mord. Så talte poeten Vion och gick ut på nysnön ur fängelsegrottan. Och luften var frisk, han andades djupt. I snön såg han spåret av råttan. Han kysste det spåret, då hördes ett skratt. Men tyst smög vi om bort i Frankrikes natt.